Ja, varmt välkommen hit till Vetlanda friförsamling och till väckelsemöte här. Och vi var ju samlade här igår och då skulle vi haft Paul och Lena här, men de kommer idag istället. Varmt välkomna hit och var med och sjung och vittna om Israel och Ebenezer som ligger dem varmt på hjärtat. De är jättevälkomna hit och du som lyssnar också välkomna med och sjunga med i sång här som Marita Rostedt leder till början här. Gud välsigne dig och vi prisar Herren tillsammans här. Namnet Jesus vill jag sjunga, sköna namn som ej förgår. Dig jag vill med fri och tunga prisa varje dag jag får. Till de unga, till de gamla har det namnet glädje du. Det kan kalla, det kan samla vilsna barnen hem till Gud. Namnet Jesus, himlens älskning, det är mitt hjärtas kärlek namn. I det namnet fann jag frälsning, inget annat frälsa kan. Namnet Jesus, himlens älskning, det är mitt hjärtas kärlek. Namnet fann jag frälsning, inte ett annat frälsa kan. Namnet Jesus, skönt det klinga, låt det ljuda runt vår jord. Namnet och Gud, hopp och tröst som detta ord. Genom nöden, genom natten lyser härligt Jesu namn. Seglaren på vida vatten leder det till trygga hamn. Och när solen mer ska vara Jesus namnet lyser än prisad av en talets skara. Prisa högt i himmelen. Namnet Jesus, himlens älskling, det är mitt hjärtas kärlek han. I det namnet fann jag frälsning, inte ett annat frälsa kan. Genom nöden, genom natten lyser härligt Jesu namn. Seglaren på vida vatten leder det till trygga hamn. Och när solen mer ska vara Jesus namnet lyser än prisad av en taleskara, prisad högt i himmelen.
Du är vår far Gud och vi älskar dig. Vi lyfter upp ditt namn på jorden. Låt ditt rike få bli synligt i vår lovsång och dina mäktiga ord. Stora under, stor.
Halleluja. Amen. Vi ska ta och be här en stund sen. Lite bönämning har fått in. Men vi ska bara pålysa mötena som kommer då. Och det är så här att vi fortsätter och ber måndag till fredag klockan 10. Vi har öppen kyrka för bön. Jag bara kom för mig, jag satt på bänken här, att du som sitter hemma kanske och är ledig på dagen, du kanske är pensionär eller dagledig, var med och be egentligen. Vi kan be på avstånd också, för Gud han är lika nära oss alla när vi ropar till Gud. Så låt det bli en vana för dig att du ber varje dag klockan 10 eller ta någon annan tid, men då ber vi här klockan 10, minst en timme ber vi här i kyrkan och för de bönämnen som kommer in. Och du som har bönämnen, skriv in dem i vår bönebrevlåda på vår hemsida, så vi är med och ber dig för det du har problem med. Så jag bara pålysa det också. Sen på tisdag så har vi bön på kvällen här också, öppen kyrka för bön, och vi samlas klockan 6:30. Sen på lördag så är det en sån här woke-konferens som Hanna Blom har, och där de samlas här klockan 10, 11:30 och 13:30, och den är på YouTube då. Om du går in på Vetande Friförsamlings YouTube-kanal kan du vara med här och på den konferensen och höra den undervisning som Hanna och Camilla, tror hon heter, den Hanna kvinnan då. Så var med på lördag då hela dagen här från 10 till 15 ungefär. Sen på söndag så har vi då väckelsemöte igen med Marcus Blom som predikar, och då får hon också vara med på YouTube. Så tyvärr får vi inte vara i kyrkan så många, utan vi är bara ett antal få som medverkar här som är med. Men du var med på YouTube och skickar in dina bönämnen till oss, så är vi med och stöder i bön. Och vi ber också för församling här att vi får det här genombrott som vi längtar efter. Människor ska få uppleva frälsning och förvandling i sina liv. Det är det vi längtar efter. Så Gud besigna dig. Det har två bönämnen. En kvinna som ringde in idag på morgonen här förmiddagen och hade bekymmer med sin son. Han var 50-årsåldern. Han är våldsam och han hotar att döda alla mer eller mindre och skada sin anhöriga. Det hjälper inte vad de gör. Han har varit bunden av det här i minst 15 år. Haft det här problemet. Och vi ska be att någon kommer i hans väg så han kan få befrielse från de här sakerna. Det behövs befrielse, och det är andemakter som trycker på, och det är så mycket sånt här som surrar runt i vårt land, i vår värld, med tv och allt sånt där. Det kommer in det ena efter det andra genom den här dumböken, och det blir andemakter och man nyssar upp mycket saker och sånt här, va? Så att bara uppmana dig, stäng av den där eländet. Stäng av i Jesu namn. Det är ett rot till mycket ont. Allt det här som kommer in då. Det blir våldsmentaliteter. Jag ska be för den här mannen då som har det så här. Och den här familjen som har det svårt då på grund av det här. Det är ett elände för dem. Ytterligare ett bönen som kom in på bönemobil. Eller inte bönemobil, utan var en hemsida då. Också befrielse för en man som mår dåligt. Och han är fylld med hat och mot sig själv, mot andra också. Det är lite samma typ av problem då som har kommit in. Vi ska be för det, att människor får uppleva helande och frälsning. Och sätter på YouTube på Vetlanda Friförsamling. Påminner om det. Att får de vara med på härliga möten, befrielsemöten. Jesus kan befria och hela från sjukdomar och besättelse. Ska vi ta och be för det här? Sen ber vi för mötet ikväll här. Att Gud får sin vilja med oss. Fader, jag tackar dig att du är här mitt ibland oss, och vi bara välkomnar dig, helige ande. Tack att du är med i det här mötet, den här gudstjänsten. Tack att du har lett Paul och Lena hit ikväll, Jesus, som ska förmedla ditt ord, Jesus, och förmedla ordet om dig, Jesus, och det du har lagt på deras hjärtan, och även om Israel. Vi ska göra en insamling till Beneser, och vi ska bara välsigna Israel också här ikväll, som vi gjorde igår kväll, Jesus. Vi ska bara välsigna Israel, och vi ska bara stå upp för det landet. Jag bara tackar
dig. Så går vi bara mot de här onda makterna som har försökt förstöra för de här männen som är fångna av Satans grepp i besättelse och orena andar. Jag bara ber ditt namn för att det blir befrielse, Jesus. Befrielse i deras hjärtan, deras själ, deras ande, Jesus. Och låt din glädje komma in i deras liv. Låt din kraft komma över dem, far. Jag bara tackar dig, Fader, i Jesu namn. Låt din ande komma över dem istället för dessa onda andar. Jag bara tackar dig att vi får driva bort det här onda i de här männen. Jag bara tackar dig, Fader, i Jesu namn. Jag bara prisar dig, Jesus. Prisar dig för din helande kraft. Jag bara tackar dig att de får möta dig, Jesus. De får möta dig. Och allt det onda får ryckas upp med rötterna i Jesu Kristi namn. För när du kommer så bryts syndens makt. Djävulens makt bryts när du kommer i vår närhet. Och vi får bara möta dig, Jesus. Vi får bekänna synd för dig. Så bara kommer du och möter oss, Fader. Jag bara tackar dig, Fader, i Jesu namn. I Jesu namn. Halleluja. Jag tackar dig, Jesus. Jag prisar dig. Tack också till han om det här mötet ikväll, om som lyssnar. Jag bara tackar dig att du vill befria oss. Befria människor från fruktan. Befria oss från nöd. Befria oss från problem och synd och sjukdom. Jag bara tackar dig, Jesus, för du är hela vår kroppsläkare, ande, själ och kroppsläkare. Jag tackar dig, Fader, i Jesu Kristi namn. Amen, amen. Tack, Jesus. Halleluja. Ja, vi har ju Paul och Lena här. De ska få ta över faktiskt här nu och säga vad de har på sitt hjärta. Och när Paul sjunger denna första sången, tror jag, så ska vi ta upp. Du får ju prata om det här i Benese också. Och det, men vi ska ta upp ett offer då. Du som är med på YouTube här, så kommer det upp ett nummer här, ett Swish-nummer och ett bankgironummer till församlingen här. Men skriv Israel på den här, så skickar vi dem vidare direkt till Benese, de här pengarna. Så Gud välsigne dig med det här som vi ska ta upp offer till. Men Paul kommer nog nämna lite om det innan dess. Så var välsignade och var med och offra. Och det står en box här vid dörrkarmen här ute. Där finns få personer. Om man inte har Swish eller något sånt, så går det att lägga kontanter också. Så Gud välsigne dig. Och välkommen upp här, Paul och Lena, så får ni ta över här. Där. Ja, hörni, vad roligt att vara tillbaka hemma i Vetlanda. Vi har ju flyttat lite med åren. Och just nu så bor vi i Råstock, som man säger där var vi bor. Men egentligen så får man skriva Dals Råstock. Utifrån att när det hette bara Råstock, så var det så många saker som hamnade i Tyskland som man beställde. Så jag har en granne här, han har en sån här firma. Och han beställde reservdelar till en maskin, och de kom aldrig. Så han ringde efter ett bra tag och frågade, jo, de där grejerna, ja, men det har vi skickat för länge sedan. Jaha, men vad har ni skickat dem? Ja, vi har skickat dem till Råstock. För de här gamlingarna, vi alltså i Råstock, så säger vi Råstock, för Råstock kommer ifrån en råstock, alltså en gränsmarkering mellan två fastigheter. Därifrån kommer namnet. Men Vetlanda vet jag inte riktigt var det kommer ifrån. Paul och Lena heter vi. Och Lena, hon är ju sån där Vetlanda-flicka. Egentligen så kommer hon utifrån Näshult egentligen. Och hennes flicknamn är väl känt här i Vetlanda i alla fall. Det var Flygård. Och Flygård, det är en av Flygårds flickor det här. De första åren, Lena, som vi var gifta, jag vet inte. Men vi har faktiskt varit gifta i 57 år i år. Det är en bra början.
Det är en bra början. Jag tror att det var så Gud tänkte när han tänkte äktenskapsförbundet. Att precis som när Gud står i förbund med oss, han hoppar ju inte av bara därför att vi är bu ibland. Utan, och så tycker han vi är bra när vi är bä. Utan nej, han vill inte det. Så de första åren, de var väl lite jobbiga. Vi var ju väldigt unga när vi gifte oss också. Men sen blev ju vi förvandlade. Och det började med Lena. Och i det här så var det, du vet, när man är frälst och så här är det människor som kommer med en minnesvers eller en sån där. De kommer med en vers som de upplever att Gud vill att de ska ge oss så här. Och det finns en bibelvers som inte bara 10 människor har kommit med under åren. Inte bara 15 människor, utan det är många fler. Och vi har ju försökt att undra vad menar Gud med det där. För det är ju väldigt intressant när samma bibelvers kommer. Och sen när man då har varit på vägen, nästa år så har vi varit gift, eller frälsta i 50 år. 72 i september, 3 september. Så nästa år, 50 år. Men det här bibelordet som kom, jag har bett att Lena ska läsa det där. Det är från Jesaja 45. Och det får ni upp i rutan också här. Ja, det handlar ju om Kores. Hur han... hur det judiska folket alltså fick lämna och åka hem och bygga upp templet. Jag läser ifrån den första versen. Så säger Herren till sin smorde, till Kores, som jag har fattat vid hans högra hand, för att slå ner folken inför honom, lossa bältet från kungars höfter och öppna dörrar för honom så att inga portar mer är stängda. Själv ska jag gå framför dig. Höjderna ska jag jämna ut, kopparportarna ska jag spränga och järnbommarna ska jag bryta sönder. Jag ska ge dig skatter som är dolda i mörkret och hemliga rikedomar för att du ska inse att jag är Herren som kallar dig vid ditt namn, jag Israels Gud. För min tjänare Jakobs skull, för Israels skull, min utvalde, kallade jag dig vid namn. Jag gav dig ett ärenamn innan du inte kände mig. Jag är Herren och det finns ingen annan. Utan mig finns ingen Gud. Jag spände bältet om ditt liv fastän du inte kände mig. För att man skulle förstå både i öster och väster att det inte finns någon utom mig. Jag är Herren och det finns ingen annan. Där slutar vi. Ja, Kores, han var ju en hednakung. Han var ingen judisk kung. Och ändå så kommer den här kallelsen till Kores att hjälpa de judarna att komma tillbaka till sitt land. Och det tyckte jag tyckte det var jättefint med kopparportarna och järnbommarna och dolda skatter och bortgömda rikedomar. Men jag tänkte ju aldrig på ett uppdrag att hjälpa judarna tillbaka till sitt land. Det fanns inte med på kartan i början. Och ändå så kom det här bibelordet igen och igen och igen och igen och igen. Nu har vi varit med i 15 år i en organisation som har hjälpt över ifrån forna Sovjet 178 000 människor. Och från övriga världen ungefär 30 000 judar, alltså judar tillbaka. Och då är vi en kristen organisation som hjälper judarna tillbaka till sitt land. Inte för att om de blir frälsta när vi pratar med dem, utan för att Gud har sagt det att han ska göra det.
Och när de gör det så upplever de en kärlek som de kanske aldrig har upplevt. Och många av dem, när de sen kommer till Israel, då tar Gud hand om dem. Och då är det många av dem som idag har också fått möta Jesus som sin Messias. Men du, det här med jag tänker på det här du berättade om din pappa. Ni bodde uppe i Tomaslunden. Det är ju ett bostadsområde som har funnits bra länge här i Vetlanda. Kan inte du berätta vad som hände medan jag tar på mig gitarren och sådär? Så ska jag sjunga en sång sen. Ja, vi flyttade upp till Tomaslunden när jag var 6 år. Och det var mycket judiska familjer som hade kommit till Vetlanda och till Tomaslunden. Och det var jag liksom upplevde, det var att min pappa, han var väldigt positivt inställd till det judiska folket. Jag och mina systrar, vi hade många kontakter med judiska ungdomar och barn. Och på något sätt så tror jag Guds kallelse redan fanns där till just det här som vi står i idag. Och jag hade en upplevelse, eller var med om en sak som jag vill berätta. Och det är, vi bodde på andra våningen. Och en dag jag var inne i mitt rum. Och så helt plötsligt så hör jag någon vråla utanför. Och jag sprang fram till fönstret för den här personen skrek "Juljävel", alltså det var så, ja, just det här hatet alltså som han verkligen förmedlade. Och jag gick till fönstret och jag såg hur han hade fått tag i en av mina lekkamrater helt enkelt där uppe, en pojke som bodde i samma hus, och höll på att skaka om honom, och så han skrek och vrålade. Och jag stod och hade det här precis nedanför mig. Och så helt plötsligt så ser jag min pappa komma ut. Han hade varit hemma, han skulle åka. Och jag tror att han hörde det här också. Men samtidigt så var han på väg till sitt jobb. Han kom ut ur porten. Och så gick han lugnt och fint fram till den här mannen som höll på och misshandlade den här grabben. Han var bara 7-8 år. Vi var ungefär lika gamla. Och så lägger han sin hand på mannen. Han säger ingenting, han bara gör det lugnt och fint. Och det som hände med den här mannen, det var han kom av sig så totalt. Alltså. Man riktigt såg hur han skämdes över sitt tilltal. Va? Och då, eller det som han hade höll på med. Och pappa, han gick vidare. Och den här mannen, han släppte ju den här pojken. Och jag vet att jag var så stolt över min pappa och det jag såg. Det var någonting där som verkligen drabbade mig. Och som har följt mig, helt enkelt. Och den där pojken, han var judisk? Ja, det var en judisk pojke. Det kanske jag inte sa. Jag är lite nervös. Nu ska jag sjunga en sång. Den här sången är egentligen, det räcker att sjunga den här sången så förstår du precis hur Gud ser på Israel. Du förstår precis vad det handlar om och du förstår precis också hur vi ska se på Israel. Det är väldigt intressant. Den heter El Israel
Och det var det namn som Jakob gav till Gud efter det att han hade varit borta i Haran. Han hade kommit tillbaka. Han hade kämpat med Gud och vunnit seger. Han hade fått ett annat namn istället för Jakob, som betyder den som bedrar. Så fick han namnet Israel. Och så när han kom då till Hamors land, så byggde han där ett altare. Och det kallade han El Eloé Israel. Och vet vad det betyder? Israels Gud är Gud. Det är ju bra, då behöver man ju inte undra längre. El Israel, El Israel, Gud har sagt, jag är Israels Gud. Du har en stad, ett land, ett folk som du har köpt från denna jord, som du har valt, El Israel. Israels Gud, Jerusalem, Israel, du är den plats som först då får världen fred och ro. Jerusalem, du är Guds stad, Juda folk på vår jord. Du är det folk som Gud föra hem till ett land från jordens hörn med stark hand. Där skall du bo i fred och ro, El Israel. Gud min far, låt nu Jerusalem och Juda folk i Kristus Jesus tillhör jag dem. Jerusalem och Israel, Guds alla Kristus Jesus är allt klart. Det Gud har tänkt är underbart. Du juda folk, välkommen hem. Messias Yeshua, Kristus Jesus, i dig har far gjort oss båda till ett. Vill då livgren i äkta träd, Abrahams tro, Abrahams sed, du kommer igen till Jerusalem. O kristenhet, så frälst av nåd, lyft nu din blick och se din Gud. Se hur han älskar Israel på Golgata
förlät han dem. Låt nu Guds nåd få gälla dem. Jag välsignar dig, Israel, Jerusalem. Jag önskar dig fred, Juda folk i varje land. Du är min bror, här ta min hand. Jag hjälper dig hem till ditt land. Vi välsignar dig, sjung gärna med. Israel, Jerusalem, vi önskar dig fred. Juda folk i varje land, du är vår bror, här ta vår hand. Vi hjälper dig hem till ett land. Ja, som jag sa i början, de första 8 åren på vårt äktenskap, det var tufft. Vi kände inte Gud. Vi var väldigt unga när vi gifte oss. Och vi hade svårt att riktigt hitta rätt i vår relation med varandra. I det här... Och jag vill säga det till dig som kanske upplever en sån situation i ditt liv. I det här, när vi upplevde denna, ska man säga, vanmakt, så gick vi ner på knä hemma hos Lenas föräldrar på övervåningen. Vi gick ner på knä och så sa vi så här: Gud, om du finns, hjälp oss. Vi klarar inte det här. Och det var allt vi bad. Sen började det hända saker som var väldigt intressant. Men det var inte så lätt. Lena, hon gick ut i skogen och ropade till Gud om hjälp. Och så var det någon som knackade på våran dörr uppe på Östergatan. Uppe i det som kallades för Korea en gång i tiden. Men och han frågade om han kunde få berätta om Jesus. Det var en man. Och Lena, hon tänkte så här. Först så var det lite så här att nej. Men så tänkte hon så här att ja, men varför skulle han inte få det? Vågar du inte lyssna? Men jag låg inne i vårt sovrum. Jag hörde det här. Och vet du vad jag gjorde? Jag blev så arg. Så jag skrek, det ska inte vara någon Jesus här. Och då var det en väldig sorg, berättade Lena, som kom över den här personens ansikte. Och så sa han, jag ska gå. Och Lena upplevde det som en... Ja, det var precis som en kall hand, alltså tog om hjärtat på mig. Ja. Och han gick. Och jag... dröjde lite, men så ville jag trösta honom. Så jag öppnade dörren och tittade efter honom. Men han var fullständigt försvunnen väldigt snabbt. Liksom. Ja. Ja. Och så, nu ska vi komma fram till det jag bett Lena berätta också. För i det här så kände Lena så här, nej, jag måste bort. Jag måste bort någonstans. Det här var i januari 1972. Eller kanske till och med i december. Då gick Lena till en sådär. Tack. Jättebra. Då gick Lena till en resebyrå. Och så skulle hon beställa en resa. En badresa. Vad sa de då på resebyrån? Ja, det var i november 71. Och jag frågade, vad kan man bada vid den här tiden på året i Europa? Och då kom de med förslag, Kanarieöarna och
Eilat vid Röda havet. Jaha. Men på Kanarien hade jag varit, så dit ville jag inte åka, så jag beställde en resa till Eilat. Och jag, det enda jag liksom ville, jag ville bada och läsa böcker. Så jag lånade 10 böcker. 10 böcker på 10 dagar. På biblioteket. Ja. Men så sa hon, jag ska åka och bada i Eilat. Och då sa jag, jag vill följa med. Och då, vad tänkte du då? Nej, det ville jag inte. Hon ville inte ha med mig. Nej, men nu är vi väldigt öppenhjärtiga och ärliga, för det stannade ju inte där. Nej, för men, då hör jag en röst säga. Men om han nu för en gångs skull vill följa med det, kan han inte få det då? Och min reaktion det var... Alltså då fick jag tänka till. Men, och jag tänkte, ja, det, om han nu för en gång skulle vilja det, ja, varför skulle han inte få det då? Så att jag ändrade mig. Och det var ju bara det att jag var inte smittkoppsvaccinerad, och det var man tvungen att vara. Så vi fick skjuta fram den där resan. Så i februari 1972 så åkte vi på en resa till Israel, Lena och jag, för att bada. Det är väl schysst. Och kan du bara berätta lite också vad som hände på den resan? Ja, jag kan väl säga också just det här, samma röst säger också till mig när jag packar min resväska. Och jag har lagt mina böcker i botten liksom, för det var jätteviktigt att få med dem. Och så mina kläder då. Och så hör jag samma röst säga, ska du inte ta med dig Bibeln? Du ska ju till Bibelns land. Och det, ja, jag reste mig och tänkte, har jag någon Bibel? Det visste jag. Jag hade en stor familjebibel, det hade jag. Men den kunde jag inte ta med mig. Men jag gick till bokhyllan och hittade Nya testamentet och Saltaren. Och jag tog den. Och så slängde jag med den, och samtidigt så sa jag, den kommer jag ändå inte att läsa. Så var det med det. Så var det med det. Och resan, den var så strulig. Så det var, vi förlorade vårt sällskap. Vi missade flyget utifrån att vi åkte ifrån Jönköping. Och så skulle de landa på Köpenhamn, och så skulle vi fortsätta till Tel Aviv. Det var bara det att det var så dåligt väder, så de fick åka till alternativ flygplats. Vet du vad det var? Jönköping. Och så satt vi där och väntade, och så sa vi, ja, nu kan vi landa. Så åkte vi igen, åkte dit, kom till Köpenhamn, sprang som galningar för att hitta med flyget till Tel Aviv. Och i den där transferdisken så sa vi, ja, det är det planet som lyfter där. Och så bokade de om oss så att vi skulle, enligt vad de sa, dagen efter så skulle vi få åka vidare över vad var det, Genève? Ja. Till då Tel Aviv. Det var bara det att när vi kom ner till Genève så sa jag, ja, men det här planet går ju inte idag. Det går ju först imorgon. Och då fick vi ligga på hotell på egen bekostnad. Och våran resväska var ju inte, vi hade bara vårt handbagage, så vi gick och frös i Genève. Sen kom vi till slut i Tel Aviv, och då sa de, nej, men era resväskor är inte här, och vi kan inte skicka dem vidare till Eilat, utan ni måste identifiera era resväskor. Så då fick vi bo på hotell ett natt till i Tel Aviv och betala det. Och till slut så kom vi då till denna husvagnsby som de hade byggt upp. Finurliga israeler, skruvat av hjulen, kopplat på vatten och avlopp och så här. Och så bodde vi i en husvagn. Och så skulle du plocka upp dina böcker.
Ja, och den här husvagnsbyn låg precis på en gränspostering in till Jordanien. Och vi förstod inte att det var Jordanien som låg där på andra sidan den här gränsposteringen. Men just det här att jag skulle plocka upp dina böcker. Ja, och alltså det fanns inga böcker kvar i resväskan. Det var tomt på botten. Jag tittade igenom väskan 3 gånger för jag tänkte, jag vet ju att jag tog med dem. Och det visste han också. Men jag kan inte. Kläderna låg där och Bibeln låg där överst. Och då tog jag Bibeln och jag slängde den i väggen. Och så säger jag till Paul så här, jag måste hitta något på svenska och läsa här i Eilat. Så vi kammade igenom hela Eilat, alltså vi hittade ingenting på svenska. Alltså det var ju rätt barnsligt tänkt, 1972, något på svenska. Ja, 72. I Eilat. Ja. Så att det gjorde att jag började läsa Bibeln. Och ja, alltså Gud öppnade verkligen ordet för mig. Alltså jag fick verkligen uppleva att det var som en av Jesu lärjungar. Och jag läste igenom evangelierna, Matteus, Markus, Lukas och Johannes. Och när jag kom till Johannes evangeliet och läste om den tomma graven, så läste jag det här då. Då begav sig Petrus och den andra lärjungen ut till graven. De sprang båda på samma gång, men den andra lärjungen sprang fortare än Petrus och kom först fram till graven. Och han lutade sig in och såg linnebindlarna ligga där, men han gick inte in. Strax därefter kom Simon Petrus. Han gick in i graven och såg linnebindlarna ligga där och duken som hade täckt huvudet. Men den låg inte tillsammans med bindlarna utan för sig hopvikt på en särskild plats. Sedan gick också den andra lärjungen in, han som hade kommit först till graven. Och han såg och trodde. Och när jag läste det så såg jag och kom till tro. Och då sa jag till Paul så här, vi måste se Jerusalem. Det gjorde att vi tog en vanlig landsvägsbuss. Det var nästan näst sista dagen. Eller, ja, det var precis till dagen innan, på shabbat, eller dagen innan shabbat. Ja, så shabbat inföll sen dagarna på. Och det gjorde att vi åkte vanlig landsvägsbuss upp till Jerusalem. Och vi hamnade på tempelplatsen. Vi visste ingenting, vi var ju helt utlämnade alltså åt oss själva. Och vi hamnade på tempelplatsen. Och där var det fullständigt folktomt. Förutom en arabisk guide som gick där och inte hade något att göra. Och han kom fram och frågade om han fick guida oss. Men vi hade blivit av med, vi hade knappt inga pengar kvar. Så vi sa det, vi kan inte betala dig. För vi behövde pengarna för vi skulle åka tillbaka. Och den här guiden, han frågade så här, vilken tradition ska jag berätta? Ska jag berätta en kristen tradition, den kristna traditionen? Nej. Ska vi utreda den muslimska traditionen? Är ni muslimer? Nej. Är ni kristna? Nej. Var kommer ni från för land? Sverige? Ja, men det är ju ett kristet land, sa araben. Så han tog oss alltså runt och vi behövde inte stå i kö någonstans utan han berättade och ja, för att göra en lång berättelse kort så att vi kommer vidare, så var det helt enkelt så att det var vändpunkten i vår familj. Gud i sin kärlek tog de desperata
äkta paret hela vägen till Israel, ställer dem på tempelplatsen, låter en arab få berätta vad det handlar om, och så kommer Lena, genom att läsa Guds ord, så kommer hon till tro. Där. Vilken start. Ja, och vi fick ju alltså bo hemma hos en släkting till den här, han som var guide, för en väldigt liten peng. Och sen så innan dess så gick vi också upp och stod ovanför Västra muren. Ja, Västra muren. Och när vi stod där så upplevde vi Guds härlighet kom ner över oss. Vi visste inte det då. Det var ju en så ny upplevelse. Men så var det. Och dagen efter sen så åkte vi hem. Åkte vi tillbaka till Eilat. Vi åkte vanlig sån här kyrkort. Och ja, det är mycket. Ja, men vi stannade. Ja, vi stannade. Ja, jag ska sjunga en sång innan jag börjar undervisa. Och det är en sång som är skriven 1967 utav en judinna som heter Naomi Shemer. Teddy Kollek som då var borgmästare i Jerusalem. Han hade utlyst en sångtävling, en texttävling, att man skulle skriva en text om Jerusalem. Och då var det bara hon som nappade på den. Och så skrev hon, och hon beskriver hur Jerusalem var innan segern i sexdagarkriget. Jerusalem var uppdelat. Det var kulsprutesmatter, det var gränsdragning och man fick inte överhuvudtaget, judarna fick inte gå upp på tempelplatsen. Överhuvudtaget, man kunde inte gå ner, ta vägen ner till Döda havet förbi Jeriko och så här. Allt det där var judarna förbjudna att göra. Hon skriver om det här i den här sången. Och sen berättar hon hur det blev efter att Israel hade fått tillbaka hela Jerusalem. Det är inte många gånger man tänker på, för man tycker att det är en väldigt vacker melodi. Jerusalem, gyllene stad, ska jag ta och sjunga nu. Kristallklar luft över bergen. Det doftar friskt av tall. Aftonbrisen bär det till oss. Klockor klingar överall. Träd och stenar stilla slumrar. En dröm de har, men hur? Ensam ligger den där staden och i dess hjärta en mur. Jerusalem, gyllne stad som strålar ljus med glans som brons, ett instrument vill jag vara för all din sång. Jerusalem, Shelsaha, Veshel Nechoshet, Veshel Or, Halo Lechol, Shiraich, Ani Kino. Vattenkällorna har sinat, torgen tomma står, tempelplatsen tyst och öde, ej beträdas få. I grottorna, i bergen, mörkrets vindar rår. På vägen ner till Döda havet ingen judisk människa går.
Jerusalem, gyllne stad, som strålar ljus med glans som brons. Ett instrument vill jag vara för all din sång. Jerusalem, Shelsahav, Veshel Nehoshet, Veshel Or, Halo Lechol, Shirai, Ani Kino. Med sång jag dig åter dig nu kröner, med kronor du min stad. Av dina barn är jag den minste i poeters rad. Ditt namn står märkt på mina läppar, en serafkyss märket gav. Dig guldlands stad kan jag ej glömma, Jerusalem, Guds stad. Jerusalem, gyllne stad, som strålar ljus med glans som brons. Ett instrument vill jag vara för all din sång. Jerusalem, Shelsahav, Veshel Nehoshet, Veshel Or, Halo Lechol, Shirai, Ani Kino. Med vatten fylls nu åter brunnar, torg av människors glam. På tempelplatsen mitt i staden ett chaufför tonar fram. I grottorna, i bergen belyses vrå av sol. Vår väg går ner till döda havet, passerar Jeriko. Jerusalem, gyllne stad, som strålar ljus med glans som brons. Ett instrument vill jag vara för all en sång. Jerusalem, Shelsahav, Veshel Nehoshet, Veshel Or, Halo Lechol, Shirai, Ani Kino. Ja, vi ska stanna upp lite vid lite mer av Guds ord vad det gäller det här. Jag sa det till Leif här att om någon skulle presentera Leif, vad skulle man välja för någon som presenterar honom? Om man frågar hans fiende, vad skulle han säga om Leif? Eller om man frågar någon som är avundsjuk på Leif, vad skulle han berätta egentligen? Eller om det är så här att om man skulle lyssna på vad andra har sagt om Leif och bara gå efter det. Sen kunde man ju fråga hans fru också. Men den som bäst kan tala om vem Leif är, det är faktiskt den som har skapat Leif. Och många gånger så här när vi talar om Israel och så här, så kan det bli väldigt känsligt. Den här sången, den är ju fantastisk. Man har ju den som en andra nationalsång. Och nu har jag tagit med frimodigheten och översätta det till svenska också. Så att vi förstår vad det egentligen handlar om. Jag har fått det godkänt också ifrån hebreiskan att det är det här som sången egentligen handlar om. Och det är jag tacksam för. Men det räcker inte att bara tycka att det är en trevlig sång eller så här. Vi kan tycka så mycket. Har du märkt den där grejen som alla håller på att dansa nu? Jerusalem. Ha?
Har du sett bakgrunden, vad det egentligen är för sång, vad den handlar om? Det är en fantastisk fin sång som talar om just det här att min hemstad, det är Jerusalem. Och det är ett rop, Gud, beskydda mig. Gud, rädda mig. Det är en text som säger, det här är inte mitt rike. Och det här får vi brandmän och dansa och sjukvårdspersonal och dansa och vi dansar på. Och det har blivit en fantastisk viral, vad man nu kallar det för. När man lyssnar, när man talar om Israel, så är det faktiskt så här att den enda som egentligen kan förklara för oss hur vi ska se på Israel, det är Gud. Gud som har utvalt det där folket som inte var någonting. Inte för att ni var större, ni var mycket mindre. Den guden, han vill att vi ska ta och lyssna på vad han säger om Israel. Inte Israels fiende, nej. Men han som älskar Israel. Kan du tänka dig att mycket av det som Gud säger vad det gäller Israel, det har vi som kristna tagit till våra löften? Verkligen, vi har gjort det till vårat. Jag vet väl vilka tankar jag har om dig, säger Herren. Inte, alltså, eftersom du är så dyrbar i mina ögon och så... Så länge solen och månen finns så ska jag inte glömma dig. Och vi är så trygga i det där. Jag vet väl vilka tankar. Ja. Och sen kommer vi fram till att allt det här sa Gud till Israel. Jaha, får inte vi vara med nu då? Jo då, Gud i sin nåd och barmhärtighet. Han faktiskt släpper in oss också. Men vi kan ju inte säga... Nej, men ni får inte vara med. För ni har hittat på en massa dumheter. Och så har ni slaktat Guds son också. Ni får inte vara med. Jo, det får de visst det, har Gud sagt. För han, sin kallelse och sina gåvor kan han inte ångra. Vi ska titta på några saker, men jag vill säga en sak i det här som är så intressant. I det här som du och jag lever idag, vi kan tycka det är jättejobbigt vad det gäller det här med pandemin. Tycker ni att det är kul med pandemi? Nej, jag tror inte att det är någon som tycker att det är kul. Vet du om att, ja nu är det ju 5 år sedan, men... 2016 på en bönekonferens som den här organisationen Ebenezer hade, en utav de ledande i styrelsen i Ebenezer internationella styrelse, Gud talade till honom den 23 januari. Och nu ska vi titta på det här budskapet ifrån, det får du upp där. Han heter Paul Clark. Den 23 januari 2016. Då det var representanter för alla länder. Du ska veta att Ebenezer, det började med en schweizisk affärsman som Gud sa, jag vill att du ska hjälpa judarna hem. Och det var för 30 år sedan, 1991. För 30 år sedan så sa han. Och han gjorde det. Och de började att be. Ebenezer är en böneorganisation. De började att be. Vill du ha förändring i ditt liv? Börja att be. Det är faktiskt så. Den här bönen som vi ropade ut. Gud, om du finns, hjälp oss. Han hör sådana desperata böner.
Man började att be. Idag är det en organisation som är utsträckt över så gott som det alla kontinenter och de flesta länder har representanter vad det gäller Ebenezer. Ebenezer som kristen organisation har fått öppna hjärtan och öppna dörrar i Jewish Agency, som är alltså den organisation som hjälper judarna att göra vad man kallar för aliyah. Att man, det betyder egentligen att gå upp. Och de går alltså ifrån en situation som kan vara otroligt jobbig till någonting, ett eget land. Judarna hade ingenstans att ta vägen efter andra världskriget. Och ändå så fick de ett land. De har ett land, det är så starkt. När jag var i Krasny Luch i Ukraina, det var många år sedan. Jag har ju rest mycket, jag har haft många tolkar som var judar. De är väldigt duktiga, det är bra folk. Så fick vi reda på att det var en familj som skulle göra aliyah, de skulle flytta till Israel. Vi hade inte så mycket pengar just då. Men vi samlade ihop, det var jag och en annan broder, så vi skickade med den här pastorn $30. Inte mycket, men det var vad vi kunde skrapa ihop just i det läget. Pastorn gick till den här judiska familjen och så säger de så här: vad är det för människor som ger oss en så stor gåva? Vi har aldrig fått någonting av någon enda människa. $30. De var så tacksamma. När jag var i Östeuropa första gången, kom tillbaka ut ur Östeuropa, så satt jag på flygplatsen i Wien, och då mitt hjärta, alltså för mig var Israel en icke-fråga, och det kanske är så. Israel, vad då? Vad är det med det då? Israel är inte en icke-fråga, utan det är Guds hjärtefråga. Så sitter en ortodox familj och väntar på sin flight. Och jag är sån där, jag älskar den här boken. Så det, på den tiden läste jag ju bara 10 kapitel om dagen. Men, och det var ingen, vadå? Det är Guds kärleksbrev. Jag menar, ett kärleksbrev från den som älskar mig. Det kan man läsa hur många gånger som helst, samma sak till och med. Intressant. Jag hade läst psalm 120, 21, 22, 23, 24. Och så sitter en ortodox familj. Och så säger Gud, jag vill att du ska gå till dem. Tala om för dem att du älskar deras Gud. Du älskar deras folk. Du älskar deras land. Och önskar dem frid. Och jag tänkte så här, men det kan vi inte göra heller. De kan ju bli jättearga. Och så hjärtat bunkar så här, bam, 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 bam. Så okej, jag går. Och så säger jag, gå fram till dem väldigt stilla, ödmjukt. Så säger jag, vill bara tala om för er att jag älskar eran Gud. Jag älskar ert land. Jag älskar ert folk. Och jag önskar er frid. Och de blev väldigt förvånade, men de sa tack så mycket. Och sen när jag vände mig om och lämnade dem, så förvandlade Gud mitt hjärta. Och från den stunden så fanns det utrymme för Israel och det judiska folket. Inte för att de är bäst. Inte för att de gör allting rätt. Utan, och inte för att de har sån häftig armé. Nej, för att de har en sån stor Gud som älskar dem. Och du vet, när Gud får tag på vårt hjärta. Och så här är det, jag vill säga det till dig som lyssnar just nu. Sån är Gud, och inte bara vad det gäller Israel, han älskar dig också.
Han älskar dig. Det här budskapet, det kom alltså i Jerusalem den 23 januari. Och så tar vi och bläddrar igenom där. Du får gärna läsa. Utrusta mina trogna tjänare och smörj dem med till Aliyah, som betyder att judarna trädde hem. Tiden är kort och det finns mycket som måste göras. Om 48 månader kommer världen att vara mycket annorlunda. Om 48 månader kommer världen att vara mycket annorlunda. Vi fortsätter. Under den här tiden av nåd måste min församling få höra att den har en kallelse att hjälpa till med den massalia som vi ser närma sig. De måste få höra de löften jag gav profeterna. Ni måste vara min röst. Be dagligen för min församling och slöjan tas bort från deras ögon. Förkunna mitt ord, jag kommer att vidröra deras hjärtan under det att ni ber dem att engagera sig i detta verk och att ge. Om 4 år, nu har det gått 5 år, sedan den 23 januari, kommer allt att vara mycket annorlunda och min församling måste få höra om Aliyah. Utvidga platsen för din boning. Tala om för församlingen hur brådskande och angeläget det är. Genom er Ebenezer Operation Exodus kommer jag att göra detta om ni fortsätter att vara lydiga kallelser. Och där vill jag lägga till, tack och lov, det finns många fler organisationer som jobbar med att hjälpa det judiska folket hem. Min församling, och det är det jag tror att Gud säger idag till sitt folk. Min församling behöver vara förberedd när de hör kommer hundratusentals att ge frikostigt. Och många av dem kommer att vilja kavla upp skjortärmarna och engagera sig från de gamla till de unga. Släpp mina trogna tjänare fria och smörj dem. Inspirera dem eftersom utmaningarna kommer att vara stora. Men min nåd är nog. Det är min församling som jag brinner för. Och jag ska öppna dörren till deras hjärtan. Därför att det ska vara det som för mina utvalda hem. Alltså det är församlingen. Och där är det slut. Ja. Och det här känner vi är så an. Det här är ett väckelserop. Det här är ett väckelserop. För så många församlingar så är det så att Israel är en icke-fråga. Det är en icke-fråga. Eller så har vi faktiskt lyssnat på Israels fiender mer än vad vi har lyssnat till Gud. Eller vi har lyssnat mer till vad andra säger än att vi har lyssnat till vad Gud säger. Och vi har lyssnat kanske till dem som troligen känner Israel väldigt väl, men inte så väl som Gud. Kan du tänka dig att församlingen har ju sedan 300-talet fått klart för sig att Gud har plockat bort judarna och nu är det bara församlingen som är Israel. Men då har de inte läst i Romarbrevet, för där står det att min kallelse kan jag inte ångra. Mina gåvor kan jag inte ta tillbaka. Varför gör det här? Gud gör det här. Jo, han gör det bara därför att han är kärleken. Han älskar varje människa som lyssnar nu på grund av att han är kärleken. Han älskar människan. Jag sa det till en man 80 år gammal i Dnepropetrovsk. Han satt där med sin krycka. Där satt han. Och så sa jag så här. Innan du har fått tag på Guds plan med ditt liv kommer du aldrig bli nöjd. Den kvällen tog han emot Jesus. Vet du att det finns bara en enda väg till Jesus? Och det är att man är så snäll och bussig som det bara går. Nej.
det är att man går till kyrkan så mycket det bara man orkar. Nej. Det är att man läser fina psalmer och böner. Nej. Och då säger inte jag att det är fel. Men den enda vägen som Gud har öppnat upp, det är Jesus. Och om du har en bibel så ska du läsa vad Zakaria profeterar när man bär fram Jesus i templet. Och då talar han om Israels räddning. Och de som också, inte bara, utan alla folk. Och vi tillhör alla folk. Halleluja. Det här, jag är så tagen utav att få egentligen få stå med Lena i det här. Att få tjäna en Gud som älskar. Och älskar människor. Inte för vad du är eller inte är, vad du har gjort eller inte är, utan för vad han är. Han är kärleken. Men han är också helig. Han är också helig. Vet du, i många år så har jag åkt omkring och jag har gjort så här att jag har berättat utifrån Matteus när jag har varit ute och jobbat för att hjälpa barnen i Rumänien. För att hjälpa barnen i Polen, barnhemsbarnen, barnorganisationer. I många, många år har jag åkt omkring. Och då är det ett bibelställe som jag har brukat läsa. Och det är Matteus 25. Och i Matteus 25 står det någonting väldigt intressant. Det är Jesus som säger det. Och innan när jag läser det här så vill jag tala om vad som det stod på korset. Där man korsfäste Jesus. Det står så här. Judarnas konung. Stod det på korset. Så det här som Jesus säger. Det säger han. När han talar om. Judarnas konung. När människosonen kommer i sin härlighet och alla änglar med honom, då ska han sätta sig på sin härlighetstron. Jag kan lika väl säga, när judarnas konung, deras messias, kommer i sin härlighet med alla och alla änglarna med honom, då ska han sätta sig på sin härlighetstron. Och alla folk ska samlas från inför honom och han ska skilja dem från varandra som herden skiljer fåren från getterna. Och han ska ställa fåren på sin högra sida och getterna på den vänstra. Då kommer det stå svenska där också. Ja. Palestinier kommer att stå där. Eller det finns egentligen, för det är egentligen araber som bodde i det landet som romarna för att retas med judarna kallade för Palestina. Eftersom det liknar Filistena. Därför så heter det Palestina. Men alla folk i alla länder, ryssar, var de än är. Då ska kungen säga till dem som står på hans högra sida. Kom ni min fars välsignade och ta emot det rike som står berett för er sedan världens skapelse. För jag var hungrig och ni gav mig att äta. Jag var törstig och ni gav mig att dricka. Jag var främling och ni tog emot mig. Jag var naken och ni klädde mig. Jag var sjuk och ni besökte mig. Jag var i fängelse och ni kom till mig. Då ska de rättfärdiga svara honom, Herre, när såg vi dig hungrig och gav dig att äta eller törstig och gav dig att dricka? Och när såg vi dig som främling och tog emot dig eller naken och klädde dig? Och när jag såg vi dig sjuk eller i fängelse och kom till dig? Då ska kungen svara dem, jag säger er sanningen, allt vad ni har gjort mot en av dessa mina minsta bröder, säger judarnas kung.
Och jag har aldrig läst det på det här sättet innan. Det har ni gjort mot mig. Nästa, vi fortsätter färdigt. Sedan ska han säga till dem som står på den vänstra sidan: gå bort ifrån mig, ni förbannade, till den eviga elden som är beredd åt djävulen och hans änglar. Och det här är intressant, för Jesus, han kom med nåd och sanning. Jesus, han ljög aldrig. Det är någonting som Gud inte kan göra. Gud kan inte ljuga. Men han sa om djävulen, han är lögnens fader. Han är lögnens fader. Och alltså, helvetet, det låter, alltså, i ett humanistiskt land så får man knappt säga det. Men det är ändå så att Jesus sa det många, många tusen år innan vi bestämde att det får man inte säga. Men det är ändå så att Jesus, som kom med nåd och sanning, han säger att gå till den eld som är beredd åt djävulen och hans änglar. Ja, men det är väl bra, då är vi med dem, så kan vi fortsätta som vi vill. Nej, det är faktiskt så här att i det här så är det så att enda vägen till en upprättad relation med Gud, det är genom att ta emot Guds kärleksgåva, Jesus. Och det beslutet måste en människa ta. Och när du tar det beslutet, det är därför det står att om du med din mun bekänner Jesus vara Herre och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, då blir du räddad eller frälst. Vet du varför? För då byter du rike. Då erkänner du, då bekänner du att det är Jesus som är Herre i det riket som du väljer. Och du tror på den seger som Jesus har vunnit över djävulen i det att han blev uppväckt från de döda. Och det var Fadern som uppväckte honom. Ja. Och det här är väldigt intressant, att när du då tar emot den heliga ande, först tar man emot Jesus. Det finns ju en sån här trappa att gå. Det börjar med att ta emot Jesus. Men sen handlar det också om att bli döpt till Jesus Kristus. Ja. Men det handlar också om att bli döpt i den heliga ande. För det är ju våran privatlärare, så att han får ta över. Och gåvorna ska kunna fungera. Och vi ber i anden och det är halleluja. Och så stannar vi där. Men det är inte där Gud vill att vi ska stanna. Vi ska fortsätta att växa. För Jesus, han säger, det här är evigt liv, att de känner dig, den enda sanne guden. Det är Fadern. Och den som du har sänt, Jesus Kristus. Det betyder att när du har tagit emot Jesus, för det är den enda vägen, då är du jätteglad, då har du fått en storebror, du har fått en vän. Dagen efter skrev jag en vän jag nu fått som jag håller så kär om Jesus. Men det var faktiskt så att jag behövde också bli döpt i den heliga ande. Och när jag blev det, så förstod jag att jag behöver låta döpa mig också. Det är vilken ordning det kommer, det är så här. Och sen tänkte jag, ja, halleluja, nu är det klart. Jag ska bli officer i Frälsningsarmén. Ja, jag har tagit emot Jesus, jag är döpt i den heliga ande. Och jag talar i tungomål och jag är döpt i vatten. Och då säger Jesus så här till mig en morgon: idag ska vi gå till far, säger han. Och vet du vad jag tänker? Ska jag dö nu? För jag hade ju lärt mig ut alla de som tror på Gud att när man dör så kommer man hem till Fadern. Ska jag dö nu? Då sa Jesus så här: jag är vägen och sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Och utan att du har nått fram till Fadern, har inte du nått fram till målet för ditt barnaskap och ditt liv med Gud? Ja visst, tänkte jag, tänkte himlen.
Då sa Jesus så här: när jag dog på korset så tog jag bort det hinder som hade kommit mellan Gud och människa, för att du skulle kunna leva tillsammans med Fadern, så som Adam levde med Fadern och Eva levde med Fadern i Edens lustgård innan syndafallet. Ja, men jag håller med om det. Jag vet inte om du gör det, men jag håller med om det. Ja, och tänk till himlen. Då säger Jesus så här: var vandrade Adam med Gud? Var det i himlen? Nej, det var ju här på jorden. Var vandrade Hanok med Gud i 300 år? Här på jorden. Var vandrade Abraham med Gud och kallades för Guds vän? Här på jorden. Mose, vet du vad det står om Mose? Det står att Gud talade med Mose ansikte mot ansikte, som en man talar med sin vän. Och sen kan du fortsätta. Profeterna, ja, Gud kom och pratade med dem. Och det här är en utmaning, att du och jag fortsätter få tag på Faderns hjärta också. För då är det mycket lättare att förstå det här med Israel också. Det är mycket lättare när du förstår Guds hjärta. Ja, vi ska läsa färdigt, fast det låter ju inte så kul det här. För jag var hungrig och ni gav mig inte att äta. Jag var törstig och ni gav mig inte att dricka. Jag var trött, främling, och ni tog inte emot mig. Naken och ni klädde mig inte. Sjuk och i fängelse och ni besökte mig inte. Då ska de svara: Herre, när såg vi dig hungrig eller törstig eller som främling eller naken eller sjuk eller i fängelse och hjälpte dig inte? Då ska han svara dem: jag säger er sanningen. Allt vad ni inte har gjort mot för en av dessa mina minsta, det har ni inte heller gjort för mig. Och dessa ska gå bort till evigt straff, men det rättfärdiga till evigt liv. Det här är jätteallvarligt. För tyvärr är det ju så här, att när jag läste det här och förstod det här, så sa jag så här till Gud: Gud, förlåt mig. Det är mycket saker som jag har missat i det här. För mig var Israel en icke-fråga många, många, många år i alla fall. Men jag var inte negativ till Israel. Men ändå, om Gud säger, om Jesus talar inte om barnen som svälter i Polen eller Biafra eller vad det nu hette under alla åren, allt det här, utan om dessa mina minsta betyder det judiska folket, älskade församling, älskade kristen, älskade människa, då står vi med en stor skuld. Vi gör det. Och om Gud säger att om du tar emot Jesus och det, så har du, ska man säga, en väg som är öppen till himlen, så säger han ändå att det här livet, det handlar om att vi faktiskt ska vara en hjälp till hans folk, som verkligen fick ta straffet för sitt avfall. Det fick de. Och det är alltså de här bibelställena som finns om det här. Det handlar inte bara om när Gud tog dem tillbaka från Babel, utan från alla länder. Alla länder. Alla länder. I Jeremia 16. Jag och min äldste son Peder, vi var i Moskva. Vi var hemma hos juden Valera Regelsson, som var dataingenjör men som inte hade något jobb, för han var jude. Han hjälpte främlingar från internationella flygplatsen till
till olika järnvägsstationer. Du ska veta att i Moskva finns det 8 olika järnvägsstationer. Han hjälpte dem. Man kunde få sova över hos honom för $10. Och vi hade bott, Lena och jag hade varit hemma hos honom. Så det här var väl tredje gången i alla fall. Vi skulle hämta barn från Vitryssland från efter Tjernobyl-olyckan. Och vi, han, Peder och jag skulle ha ansvar för det där. Och Valera, han spelar piano, han spelar Yesterday, Beatles. Han spelar Hatikva, den israeliska nationalsången, eller andra sånger. Då säger Gud, läs Jeremia 16. Och det kan du få upp också. Där står det så här, jag läste, se dagar ska komma, säger Herren, då man inte mer ska säga, så sant Herren lever, han som förde Israels barn upp ur Egyptens land, utan så sant Herren lever, han som förde Israels barn ut ur landet i norr och ur alla andra länder, dit han hade fördrivit dem. För jag ska föra dem tillbaka till deras land som jag gav deras fäder. Se, jag ska sända bud efter många fiskare, säger Herren, och de ska fiska upp dem. Sedan ska jag sända bud efter många jägare, och de ska fånga dem på alla berg och alla höjder och i alla bergskrevor. För mina ögon ser alla deras vägar, och så fortsätter vi. Se, jag ska sända bud efter många fiskare, säger Herren. De ska fiska upp den. Sedan ska jag sända bud efter många jägare. Och det ska fånga dem på alla berg och alla höjder och i alla bergskrevor. För mina ögon ser alla deras vägar. Ebenezer har haft fisketeam i forna Sovjet i över 10 år. Mer än det. Nu när vi var 2018, när vi var på bönekonferensen i Jerusalem, så säger man från plats till plats, nu har jägarnas tid börjat. Vi som är lite äldre, vi minns faktiskt en man som hette Steve Lytle och Kjell Sjöberg, som talade om en massalia där Gud kommer att föra många, många judar ut ur Nordlandet. Och det kommer hända någonting på jorden som gör att man vill bara försöka bli av med judarna. Och vet du, vi köpte ett hus på 13 rum bara för att kunna ta emot judar. Det var bara det att det var 1980, det var 20-30 år fel ungefär. Ja, 1980 bodde vi i Alsborg här utanför Vetlanda åt Flugebyhållet för att kunna ta emot judar. Vet du, idag så är tiden mycket nära. Det enda Gud egentligen väntar på det att vi som församlingar ska bli den platsen som kan hjälpa dem och vara en transferplats för dem. Kom Lena, det var något du ville säga. Kom du. Så högt. Jag vet egentligen inte, är du färdig? Nej, inte för, riktigt. Inte nej. Riktigt. Ja, men då väntar jag lite för att det var ett ord som, det är väldigt kort, men jag känner att jag ska sluta med det, va? Ja, ja. Är det med här? Nej, jag har det där på. Okej, okay. Ja. Då. Men jag känner att det får bli som en avslutning. Ja. Och jag tror att snart är vi uppe i den där timmen vad det gäller predikan. Så vi börjar väl gå till en avslutning i det här. Men jag vill säga så här till dig som lyssnar. Gud sa till Abraham, den som välsignar dig ska jag välsigna. Den som förbannar dig eller talar illa om dig, kan man ju säga på ett lite snällare sätt, kommer att drabbas under samma, ska man säga, förbannelse som man talar ut över Israel.
Så därför det finns lite självbevarelsedrift i det här. Att välsigna Israel. Och sen finns det en ekonomisk möjlighet som jag vet funkar. För det är nämligen så här att vi utav vårt tionde och utav våra offer så ger vi en stor del också till Israel. Och jag vet, det finns en församling i Örebro som varje år ger in utav sina inkomster över 1 miljon till Israel. Och det är en mycket blomstrande församling. Och jag tror faktiskt att det är så här att om vi som församlingar väljer att börja välsigna Israel, inte bara så där någon gång, utan vi kanske kan börja och ge vårt tionde till det folket som vi egentligen kommer ifrån. Det kommer aldrig att gå back i församlingskassan, det lovar jag dig. Och nu är jag väldigt frimodig. För jag tror faktiskt att det är en nyckel som Gud ger oss. Gud talar ju om himmelrikets nycklar. Här har vi en nyckel till himmelriket. Så, men ska du komma och säga det här, Lena, så kan jag sluta med en sång sen. Så. Precis. Ja, det är bra. Ja, det var jättebra. Alltså det är väldigt kort, men jag kände att jag skulle ändå ge det här ikväll, va? Så det gör jag frimodigt. Och det är egentligen ifrån Jesaja 62. Så läs gärna Jesaja 62. Hör ni bra? Ja. Jag skrev så här. Jag fick det här. Vi ska proklamera ut vad Herren har sagt i sitt ord. Vi har ett uppdrag att välsigna Israel, Jerusalem och det judiska folket. Låt oss göra det. Och då är det är ju väldigt intressant. Om du slår upp Jeremia 32, för så här brukar vi göra i möten med Ebenezer. Om du tittar så ska vi göra just den här proklamationen. Då står det i Jeremia 32 från 37 versen. Där har vi det. Och det kan vi säga allihopa. Vi kan proklamera det här som en avslutning. Och om du har frågor så hör gärna av dig. Om du vill ta emot Jesus så innan proklamationen så vill jag bara säga. Gud har gjort det svåra. Han har gjort det enkelt för varje människa. Gammal eller ung, oavsett vem du är. Det enda du egentligen behöver göra är att du säger, Far, jag kommer inför dig. Jag har hört att du älskar mig. Tack att du har gett oss Jesus som vägen tillbaka till ditt hjärta. Nu tar jag emot din kärleksgåva. Jag välkomnar dig Jesus in i mitt liv. Och jag ber Gud, föd mig på nytt, förlåt mig min synd. Jag bekänner att Jesus är min Herre och jag tror att du Gud har uppväckt honom från de döda. Amen. Och nu tar vi proklamationen. Se, jag ska samla ihop dem ur alla de länder dit jag i mitt harm, vrede och stora förbittring har fördrivit dem. Och jag ska föra dem tillbaka till denna plats och låta dem bo här i trygghet. Och det ska vara mitt folk och jag ska vara deras Gud. Jag ska ge dem alla ett och samma hjärta och lära dem ett och samma väg så att de aldrig alltid fruktar mig. För att det ska gå väl för dem och deras barn efter dem. Jag ska sluta ett evigt förbund med dem så att jag inte vänder mig ifrån dem och upphör att göra dem gott.
och jag ska lägga fruktan för mig i deras hjärtan så att det inte viker av från mig. Jag ska glädja mig över dem och göra dem gott, och jag ska plantera dem i detta land med trofasthet av hela mitt hjärta och hela min själ. Amen. Tack. Ska jag sjunga? Ja. Jag tycker han ska sjunga en sång till. Han gör det så jättebra, Paolo. Och vi ska då påminna också om det här med att skicka in gåva till Ebenezer. Vi kan lägga upp det här, vårt Swish-nummer igen och vårt bankgironummer. Så var med och offra in till Israel. Du hörde hur viktigt det är att ge till Israel. Nu ger vi detta för att judar ska komma hem. Och skriv Israel på talongen eller på Swish-meddelandet här. Så kommer det alldeles rätt. Så Gud välsigne dig att vara med att tjäna Herren här. Och nu sjunger Paul en sista sång för oss här. Och sedan så säger vi tack för dig som har lyssnat och välkommen hit igen nästa gång. Och glöm inte att be imorgon 10:00, du som kan. Var med och be i bönen i Jesu namn. Tack ska du ha. Och den här sången som jag ska sluta med, Du är en älskad dotter. Vi brukar sjunga, dotter Sion, fröjda dig. Men det gäller också, jag skulle vilja säga, och en hälsning från Lena, alla systrar, alla kvinnor som är så trogna, som vänder sig till Gud i bön och upplever många gånger mycket krig och kanske inte alls får så mycket utrymme som vi gubbar brukar ta för oss så här. Det här är också för dig, den här sången. Och Lena har skrivit texten, jag har skrivit musiken. Ska vi se om det får gitarren. Är det bra? Ska höja? Nej. Du är en älskad dotter. Ge inte upp. Det pågår en strid om ett liv. Men ge inte upp. Ge inte upp, utan ta upp striden. Många håller på att falla, många har gett upp. Men ge inte upp, jag vill vara med dig, jag vill använda dig. Omvänd dig och gå med mig. Jag vill vara med dig, jag vill använda dig. Omvänd dig och gå med mig. Pappa, läk mina sår. Läk mina sår. Läk mina sår. Jesus, läk mina sår. Läk mina sår. Läk mina sår. De ska läka när du går med mig. Jag är ditt beskydd. Jag är din hälsa. Håll dig in till mig, jag är din frid. Se så. Amen.